Nästa rastplats på vår resa blir museet i Falköping. Vi hoppas du kommer dit på en dag och en tid då det är öppet för allmänheten. För här får du av Västgöta Bengtsson höra talas om märkliga saker och märkliga människor. Skulle du vara tveksam om var museet ligger, så fråga efter Falbygdens museum på Sankt Olofsgatan, så kommer du rätt. Ja, vi har alltså kommit in ut i den gamla staden Falköping. Falköping, Skövde och Skara är ju så pass gamla städer så ingen av dem har egentligen någon vanlig födelsedag, om jag så säger. Det kan vara nästan hur gamla som helst, och utav de här tre så brukar man faktiskt räkna Falköping vara den allra äldsta. Vi har kommit in på museet och här finns det mycket att titta på. Vi ska bara ägna oss åt två saker. Mer hinner vi inte, och de här sakerna är så pass intressanta så vi kunde stanna och tala om dem och titta på dem, ja, en bra stund här. Allra först så ska vi titta på och höra om guldkragarna. Det har hittats tre guldkragar i det här landet. Den första hittades 1827 och den har tre ringar. Och krage nummer två, den hittades 1860. Den hittades i Torslunda församling vid Färjestaden på Öland. Och krage nummer tre, som jag för min del tycker är den mest otroliga utav de här tre, den har sju ringar och den hittades i Möne. Jag ska tala lite grann i tur och ordning om det här. Nummer ett var alltså 1827 års krage. Och där är berättelsen sålunda att det var två rediga västgötar, Lars och Gustav. De skulle upp i Åleberg och där skulle de leta reda på omaler. Ja, gott folk, nu börjar det riktigt att bli västgöst här. Är ni med här nu? Omaler. Vi ska ta den första delen av ordet först, så har vi ordet ommen. Det är ugnen. Och arda, eller ärda, jo, det var den släta hällen på vilken man la brödkakorna. En riktig västgötsk ommeard, den höll förresten 22 brödkakor. Det var inte mycket kvar i den stuva när man hade fått den där i ordning riktigt. Nu har de här bägge, Lars och Gustav, hittat en riktig ommeard. Nu sätter de spettet under. Nu lyfter de. Nu bänner de. Nu ropar de till samtidigt när någonting glimmar till där nere. När titta ska du se. Drottningas krona. Ögonblickligen gick deras tankar till slaget 1389. Den 24 februari när drottning Margareta drabbade ihop med konung Albrecht av Mecklenburg. Och historia skrevs riktigt ordentligt i våra bygder. Grunden till Kalmarunionen lades. Sverige, Norge, Danmark förenades. Man har alltid velat ha med drottning Margareta personligen i slaget. När man berättat på julkalas och i vardagslag så har hon alltid varit med. Och då har hon haft krona på huvudet och så tappade hon då den där. Och nu trodde sig Lars och Gustav ha hittat hennes drottningakrona. Det var det inte. Det var istället en sak som var oändligt för mer än så. Man hade hittat den berömda Ållebergskragen av renaste. Alla de 24 karaterna finns med av renaste guld. De tog med sig kronan hem som de trodde. Nu var det så att både Lars och Gustav hade ärvt efter far. De hade ärvt en osläcklig törst. De hade försökt ett helt liv att bli omänna. På kväll satt det åt Lars. Då bryter han nog en bete utav kragen. Och så går han ner till krögaren i Karlby. Klöven kallad, kastar fram beten och säger: går det att få något på den trå? Och klöven, han var inte dummer. Han såg att det var rent guld. Jo, men kan vi ta, den kan du bli söpen på. Och tackar utmjuka, säger Lars, och så blir han söpen. Och den som är söpen, han talar om mer än andra. På så vis blir kragen känd. Den löstes in av svenska staten för inte mindre än 185 gulddukater. En sån oformligt stor summa vid den här tiden. Att som det har legat
på folkets läppar i berättarkonsten Lars och Gustav supergär sig som inget. Kragen väger 620 gram. Och det är ju helt enkelt ett otroligt arbete. Jag ska nämna kanske lite mer om den strax. Nu ska vi ta krag nummer 2. Den hittades alltså på Öland vid Färjestaden och den har 5 ringar. Men man vågar efter vad man har gjort vid undersökningarna tro att den också är kommen här ifrån farbygden. Någonstans vid Ålebergs fot så ska det ha funnits en konstnär på det här området, en otroligt kunnig man. Och kragen nummer 3, den har jag här i min bok i Västgötabygd. Där finns den avbildad. Jag fick nämligen Riksantikvariens tillåtelse när jag skrev den här att komma upp till Stockholm och plocka fram allt guld som är hittat i Växjös jord. Det är bortåt 16 kilo rent guld. Och bland annat har jag hållit den här i mina händer. Oj, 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 kan man förstå. När de lärde nu hade fått taget i de här 3 guldkragarna så började jag undersöka dem alla 3. Det var särskilt en lärd man, en professor som har suttit i 20 års tid och liksom sugit musten ur de här märkliga tingen och letat efter svar på sina frågor. Hur, när, var är det gjorda? Och ja, här slutar vår historia. Här gives det inget svar på frågan. Vi får fantasin hjälpa till nu. Man har nämligen upp med trådar i de här guldkragarna, guldtrådar som är nedhamrade, utdragna till en tiondels millimeter. En tiondels millimeter, det är tunnare än ett hårstrå. Ja, av 28 gram rent guld gjorde man så ett experiment på det här området. 28 gram. Det är ungefär så pass mycket som 2 gammaldags 2 kronor vägen. Hör vad jag säger nu. Av 28 gram rent guld lyckades man dra ut en guldtråd på 8 mil. Ja, det är helt enkelt otroligt. Kragen nummer 3, alltså, den har 7 ringar och mig synes det vara den underbaraste av dem. När vi onsdagen den 3 oktober 1962 skulle göra dialektinspelningar i Rångdala, heter det, utanför Borås, med Landsmålsarkivets, eller som det idag heter, Dialektarkivets inspelningsbil från Uppsala, så hade jag där spårat en man som jag hade hört kunde konsten att berätta. Erik Johansson hette han förresten. Han var född 1884. Jag sitter hos honom och han ger mig en underbar inspelning. Vi talar om den gamla goa tiden, hur man fick slita på alla vis för att klara livhanken. Och efter så en timme ungefär så reser jag mig och räcker fram näven och säger: tack säg ha, det var roligt att få höra alltihop det här. Och farbrorn var liksom uppspelt i dubbel bemärkelse. Att överhuvudtaget stanna till hos en gammal människa och lyssna när de har någonting att berätta, det betyder ju så mycket för gammalt folk. Så han tyckte det var en väldig upplevelse att han hade fått sitta nu och få prata en hel timme om såna här saker som hörde hans tidigaste barndom bland annat till. Så han säger de här orden: tack sa han av för han kom, men kom tillbaka för jag har mycket mer att tala om. Jag ska tala om bland annat när farfar hittade den 7-ringade guldkragen i Möne. Och jag letar efter en stor, för det är inte alltid som bena bär en. Vad sa han? Är det riktigt, stammar jag fram? Ja, visst är det riktigt. Och vi hade ju avslutat inspelningen, men det blev kontraorder till professorn som var med och skötte apparaturen och bilen och alltihopa. Rulla ut trådarna igen, här ska bli inspelning utav det. Och farbror fick svara på alla frågor som jag kunde ge honom i det här sammanhanget. Hur det hade gått till när farfadern, den redige Johannes Andersson i Möne,
1864 var årtalet förresten. Han hade förargat sig på ett stenrör, som farbrorn kallat, som låg utanför kvistadörrar. Alltså ett stenröse som låg utanför dörren till förstekvisten. Det där fick han jämt, fick farfaren köra runt med plog och harv, och det reta honom. Men nu skulle det bort. Nu började han att riva i stenhögen. Han slängde undan sten efter sten, och nu kom han ner till en kalkstenshäll, och den kastade han åt sidan. Och så fick han ögon som tallrikar, för där var fyra kalkstenshällar ställda på kant, och inne i det lilla rummet, där är den sjuringade guldkragen nedställd. Ja, det var ju ett fynd som, ja, i det här landet har man väl aldrig gjort någonting sådant, och ja, vi får väl gå till Egypten kanske för att finna någon motsvarighet. Ja, det blev ju en väldig uppståndelse som detta, och det berättas att självaste riksantikvarien kom ner personligen och hämtade fyndet. Och den fattige torparen Johannes Andersson i Möne, han fick ju en ersättning. Han fick hela 2123 riksdaler och 47 öre i hittelön, och blev en för sin tid förmögen man. Nu hade alltså de lärde de här tre kragarna att studera. Och det gjordes forskningar, och det gjordes jämförande forskningar med andra ting och sådant. Och nu ville museet i Falköping ha möjlighet att visa på något sätt de här, den här guldkragen, åtminstone den här första som jag nämnde. Och därför tillverkade man nu för några år sedan en replik utav den. Och den har vi här nu, precis där jag nu pekade. Det står en anvisning där att det här heter ett hologram. Och det där är gjort med teknikens, moderna teknikens hjälp, med laserstrålars hjälp. Och sedan belyses det utan någonting som kallas för halogenljus. Och då får man precis den här bilden som vi ser här nu. Det ser ut precis som det bara lyfta på det här glaset, och så ligger den där. Men det är det inte, utan detta är en fotografisk konstnärlighet, kan jag säga. Med hjälp av laserstrålen så har man alltså fått fram tredimensionella belysningar. Och det är ju precis som jag säger, den låg där som i verkligheten. Var fick man guldet ifrån? Det fanns ju inget Boliden guld på den här tiden. Den lärde professorn som har sysslat med det här har nämligen nu kommit fram till att vi kan räkna med att omkring år 500 efter Kristus så är de här guldkragarna gjorda. Det är den verkliga guldåldern, med andra ord, i det här landet. Ni ska tänka när de är tillverkade på platsen. Guldet, jag frågar jag, var fick man det ifrån? Det spikades en doktorsavhandling i Uppsala för 25 år sedan. Studenterna trodde det var ett skämt, men det var det inte. Det var rena rama allvaret. Mannen blev doktor på sin avhandling, där han gjorde gällande att även västgötarna deltog i de stora folkvandringarna söderut. Och där man kommer ner i Sydeuropa, och där man gjorde sådana fynd som guldmonstranser och sådant. Men de var för stora att forsla med sig hem. Man smälte ner dem, och samtidigt arbetade man i detta ädla material med sina händer. Med konsten i fingrarna plus materialet kom man alltså hem. Vad använde man nu kragen till? Vad var syftemålet med såna här guldkragar? Jo, man tror att det har påsatts en ung och skön, en levande kvinna, en ung flicka, eller också en gudabild. Och så blomstersmyckades denna gudabild, och så fördes den runt berget. Här har vi en plansch på Olleberg. Det är ju den mest sägenomspunna av våra västgötaberg. Och så fördes denna kvinna, denna gudabild, med guldkragen påsatt runt Olleberg till skördens fromma. Ja, så gick år efter år, århundrade efter århundrade, och de som hade gjort detta, de försvann. Och så är det då oktoberdagen 1827, där Lars och Gustav ska upp i berget här och leta rea på en omard.
Och där hittade de då guldkragen och så blev den återfunnen. Och så går livet vidare. Ja, jag har ju haft i uppgift av det höga militärbefälet i Skövde och Karlsborg och kanske på fler ställen att fara ut med våra pojkar som kommer till Skövde och till Karlsborg och så där och ska exera beväring. Och då brukar vi stanna till här på museet i Falköping och jag berättar dels om guldkragarna men så berättar jag också om det som vi står inför nu. Och vid de där tillfällena har jag haft med mig en gammal farbror, Erik Rydberg, i Östra Gerum. Och jag vågar nog påstå att de soldaterna som har varit med när den mannen har mött upp på resorna, de har nog fått upplevt det allra intressantaste. Erik Rydberg har lämnat denna jorden, men hans berättarkonst lever. Och nu låter jag honom här få liksom i andan om få vara med oss. Och jag tar en intervju med honom. Så får ni höra vad han har att säga. Nu vill jag höra riktigt, Rydberg. Hur gick det till när ni höll på den här dagen på Gerumaberget? Ja, det var 1920 var det. Vi var 7 karra. Vi skulle upp på Gerumaberget och ta upp törv. Törv tar en upp efter varara på det visst. När jag hade kommit ner på 1 meter och 45 centimeter så körde span på något som var segare än törv. Och det var sten, det var 3 stenar. De var stora som höven. Jag kastade där åt sia. När jag sen fortsatte med span så körde jag på något som förvånar mig. För det var inte törv, utan där ligger han alltså. Här ser vi den. Detta är skyndsamt, vill jag ha sagt, inte originalet utan det är en kopia. Originalet finns var givet i Stockholm. Men vänligt nog så har vi fått en kopia av den. Vad då? Nämligen Gerumsmanten. Vad gjorde ni nu då? Ni grävde fram den där då? Ja, det gjorde vi. Vi vecklade upp den. Vad var det in? Ja, det var så att han var tommer. Det trodde ni inte? Nej, det trodde vi inte. Vad trodde ni det var? Ja, de har ju sagt att drottning Kristina satt här uppe på berget och sudde på nöket, men när de slogs nere för om det kunde vara det. Detta är ju en intressant uppgift att höra vad traditionen under stömdom kan föra, för nu gällde det ju inte drottning Kristina utan drottning Margareta. Och så var det inte vid det berget och så var hon aldrig närvarande, så det var fel alltihop, annars så var det rätt. Ja, men att det var något konstigt, det förstod ni. Jo, det förstod vi, för nu Claesson som var med, han var religiöser. Han sjöng en sång för säkerhets skull. Ja, de var rediga, alla de här gubbar, men Claesson han var redigast utav dem. Nu var det kväll. Nu plockade ni ihop era pinaler och skulle gå hem. Ja, vad gjorde ni då med den här ni hade hittat? Jo, jag rullade ihop den och tog på axlan. Vad sa era kamrater då? Ja, de grinade och sa, vad sa du han till? Och far då? Ja, han sa, du är så dumme pojk, du får inte lumpa värt för en gång. Men ni begrep det var något konstigt ni hade hittat? Jo, det för att han hade loggat så långt ner i möset. Vad gjorde ni vid? Ja, vi hängde upp en på en stång i Veaskjut. Där fick han hänga. Där hängde han ett år ungefär. Och det var just den farligaste tiden i mantens historia. Det är den alltså nu kommer upp ur humussyrorna som det heter och fick hänga fritt i luften. Men den överlevde det och klarade även fortsättningen. Och sen då? Jo, far han var soldat. Så då skulle han in till det gamla Inigena vända. Då kände han en kapten där, Geijerstam. Och far visste att han var intresserad att det ut och gammalt. Så far tänkte jag ska stoppa ner den här ingen mantel nu i en sockerlöda och ta med en in till hummen så får han titta på. Och han gjorde så också. Han hade ju ingen aning om vad han hade stoppat ner i sockerlådan. Han visste inte att det var ett fynd som var så förnämt att det tävlar med Statens historiska museums textilföremål. Tävlar med Tutankhamonsfynderna på sitt sätt tävlar med dem.
Men han kommer in till denne Geijerstam och då begrep han att det var något konstigt. Så då skrivde han till museumet i Stockholm och tar tummet. Men då sa jag sega, då blev det ett väsen. Då kom de sättande. En som heter Lindqvist och en som heter Lennart von Post. Utomordentliga vetenskapsmän, professorer och lärde män. Och de begrep att detta var något konstigt, så de kommer hit ner. Och de var inte dåligt starka, de karra. De hade stora bölor med rör och titteskåp och ordningar. Och så hade de mycket ölpoteller. Men mor hade bryggat enbärsdricka, det smakade de på. Det tyckte de var gött, så vi bytte. Nå, skulle ni då säga var han låg, var ni hade hittat den? Ja, jag skulle peka på hörna, men jag fick inte säga vad djupt det var. Det skulle han säga. Hur kunde han göra det? Jo, utom möset som var kvar på honom, så jämförde han det då med möset nere i hörna. Hade inte höfsat då ändå inne i lämnaren? Nej, jag har hört att en sant göra det med gammelt. Oj, jag tog farbron i famn. Och jag säger än en gång att tack vare den lille kloke Erik Rydberg så vet vi någonting om de här tiderna. Vi vet att vävtekniken var känd. Man kunde konsten att väva. Vi hade trott att era fäder och mina gick i djurhudar vid den här tiden. Men tack vare den här lille kloke farbrorn så vet vi alltså att vävtekniken var känd. Kunde han säga någonting nu då när han undersökte den nere i hörda? Ja, var inte det konstigt? Han kunde peka precis på var han låg. Och sen då kunde han också tala om hur gammal den var. Nu vet vi nämligen hur mycket en hög måste växa på. Ja, här ser ni ett anslag på väggen. Här står det. Där står det 3000 år gammal. Vi ska gå lite närmare så ser vi det här. Här ska vi se vad det står. Genom pollenanalys kunde man fastställa dess ålder till cirka 3000 år. Det är alltså ett... Ja, det är ett märkligt ögonblick. Det är vår historia, som jag sa, slutar i frågetecken. Manteln befanns vara 5 arna långer och 4 arna bred. Och arna var 60 centimeter. Och då kan ni räkna ut själva att 5 gånger 6 är 30. 3 gånger 2 och en halv meter. Ja, men så breda vävstolar finns det väl inte nu, kommer jag med en invändning. Jo, men sån, säger farbrorn. Man har hört att de satte ner stolpar i jorda. Ja, det tror jag, så kunde ju variera precis som de ville det vid lag. Och med de här orden för ögonen så har man gjort den här historien som vi ser här nu framför oss. Virket här är hämtat på Gerumsberget. Och vävtekniken tror man har gått till precis som vi alltså ser här. Tyngderna hänger där. Och de välförståndige, de kan tala om för mig och andra som är okunniga på det här området att vävtekniken heter fyrskaftad kypert. Vi kan gå in i varenda affär som sysslar med såna här saker och titta på hemslöjd till exempel och titta på deras vävnader och kan få höra att... Allt fortfarande så gör de vävnader med den här fyrskaftade kypern som mått och märke. Men här ser ni hur vackert man kunde alltså den här tekniken, alltså för 3000 år sedan. Fick ni något betalt, säger jag till farbror, för ni hade gjort det fyndet. Jajamensan, vi fick 500 riksdaler. Det var pengar det, säger jag. Fick Rydberg det då? Ja, inte jag, inte, nej, det skulle vi ju dela. Ja, men de andra gubbar, de tyckte ju inte det var något. Nej, det tror jag det, men så då ville de vara med.